Det tog mig ungefär 35 minuter av övertalning att få Andreas att utmana mig i snowracing. Du snackar gul, jag har en röd här. Men... Ja. Andreas är väldigt rädd av sina kläder. Jag är uppklädd för en riktig fight. Vi får se vem som vinner. Det är tjock mot liten. Nu kör vi. Du är beredd, Bagget? Ja, är vi först ner eller vad är det som händer? Först ner till byn då. Först ner till byn. Hej! Jag slog mig i armen! Jag bara skojar, jag slog inte dugg i armen. Det är fusk, Andreas. Det var farligt där, jag körde rakt in i matchen. Vad hände med min snorrasen? Okej, 1-0 till mig. Klara, vänta! Helvete! Fy fan, vad roligt. Det var kul det här. Ett lika. Nej, nu får det räcka. Vadå? Man leker ju skitlänge. Det är 24 minus, inte Bagge. Du har snö i skägget. Men vi skulle köra bästa 10. Ja, men det gör vi imorgon då. Okej. Går vi och lägger oss. Okej. Okay. Är någon annan där uppe då? Va? Ska vi komma ut? Nej, jag går upp och kollar. Kolla då. Ja. Made in Sweden presenteras av...